Hej, jag heter Kristoffer och jobbar här på Forsmarks kärnkraftverk i norra Uppland. Jag ska vara er guide idag och visa hur kärnkraftverket fungerar på insidan. Kärnkraft är tillsammans med vattenkraften basen i svensk elproduktion. Ungefär hälften av den el som produceras i Sverige kommer från något av landets 10 reaktorer. Sverige har 3 kärnkraftverk och Forsmark, det är det yngsta av dem. Här produceras varje dag el motsvarande Stockholms dagsbehov 3 gånger om. Det innebär att vi står för mellan 15-20% av Sveriges totala elförsörjning. Säkerhetskraven i Forsmark är höga. Alla personer som ska jobba här måste först genomgå en säkerhetsprövning. Utbildningskraven är också höga. Alla genomgår både säkerhetsutbildningar och andra specialanpassade utbildningar. Innan vi kan gå vidare in till själva kraftverket så går vi igenom samma säkerhetsrutiner som på en flygplats. Här vid inpasseringen kontrolleras alla personer, transporter och allt gods. Vid metalldetektorn och röntgenmaskinen ser man till att inga vapen förs in. I sentinellen kontrolleras att alla personer är fria från kemikalier som kan användas i sprängmedel. Strykprover tas på tillhörigheter i samma syfte. Forsmark 3 är Sveriges yngsta reaktor. Den togs i drift 1985 och är en kokvattenreaktor. Så där, då har vi lämnat våra vanliga kläder och vi har en arbetsoverall på oss. Så nu är vi färdiga att gå in. Dosimeter ska man alltid ha med sig för att kunna mäta strålningsnivå. Då har vi tagit oss till reaktorhallen. Det är där inne som allting börjar och vi ska gå in och se hur det ser ut. För att det inte ska ramla ner något som smutsar ner vattnet i reaktorbassängen så lämnar vi kvar alla lösa föremål. Hjälmen, den tar vi alltså av. Som en extra säkerhetsåtgärd så sätter vi på oss handskar och skoskydd innan vi går in. Nu är vi inne i hjärtat av anläggningen, reaktorhallen, och det väsen man hör här, det är från ventilationen och de pumpar som finns i den här industrilokalen. Och i botten på bassängen bakom mig så finns reaktorinneslutningens lock. Under den så finns reaktortanken och det är i den som det pågår en kärnklyvningsprocess hela tiden som genererar stora mängder med värme. Det är den värmen som kokar vattnet som i form av ånga sen kan användas för att generera stora mängder med elektricitet. Nu ska vi gå igenom processen mer i detalj och vi börjar med kärnklyvningen. Så här går det till. I kärnklyvningsprocessen får man värme genom att klyva uranatomer. Genom att skicka neutron mot en atom klyver man atomkärnan och frigör nya neutroner. Dessa neutroner kan i sin tur slå isär fler atomer och en kedjereaktion uppstår. När atomer klyvs frigörs värme. Det är den energin som vi använder att koka vatten med och som vi sedan omvandlar till el. I kärnklyvningsprocessen används som sagt uran som bränsle. Uran är ett metalliskt grundämne som har pressats ihop till små cylindrar som man kallar för kutsar. Så här ser en kuts ut. De här kutsarna har man lagt i rör som sedan har satts ihop i paket som man kallar för bränsleelement. I en reaktorhärd så finns över 25 miljoner kutsar. 2 sådana här kutsar motsvarar hushållselen för en villa under ett helt år. För att kontrollera kärnklyvningsprocessen används styrstavar. Genom att dra ut styrstavarna mellan bränsleelementen ökar neutronflödet och kärnklyvningsprocessen startar. På samma sätt kan man, genom att skjuta in styrstavarna, stanna kärnklyvningsprocessen på bara några sekunder. Då har vi tittat på hur kärnklyvningsprocessen fungerar. Nu ska vi titta mer på hur man kan använda den värmen till att alstra elektricitet. Reaktorn fungerar som en enorm vattenkokare.
Mer än 1500 liter vatten kokas varje sekund. Vattenångan leds till turbinen där stora skovelblad får axeln att snurra med 1500 varv per minut. Turbinaxeln är kopplad till en generator som alstrar elektricitet. Via kraftledningar når elen ut till användarna. I kondensorn kyls ångan med hjälp av havsvatten och blir vatten igen. Detta är ett slutet kretslopp och havsvattnet kommer aldrig i kontakt med ångan. Sedan pumpas vatten tillbaka till reaktorn för att hettas upp på nytt. Reaktorn är igång hela tiden, dygnet runt. Anledningen till att reaktorn är nedsänkt i en bassäng är att vattnet skyddar mot strålning. Ju renare det är, desto bättre skyddar det mot strålningen. Tack vare vattnets skyddande egenskaper så kan man arbeta med radioaktivt material under vattnet, till exempel lyfta ut bränsle utan att utsättas för någon strålning. Nu går vi vidare till turbinhallen. Här har vi generatorn. Det är den som omvandlar rörelseenergin till elektrisk energi som vi har nytta av i våra hem. Bakom muren här så finns turbinerna. Det är först en högtrycksturbin, följt av tre stycken lågtrycksturbiner. Axeln som sammanbinder alla de här sakerna är 70 meter lång. Vi ska titta närmare på kontrollrummet nu. Men innan vi tar oss dit så ska vi säkerställa att vi inte för ut några radioaktiva partiklar härifrån. 3, 2, 1, 0. Vänd om, mätning av rutinen. 3, 2, 1, 0. Ej kontaminerad. Det här är kontrollrummet. Om reaktorn är anläggningens hjärta så är det här dess hjärna. Personalen här inne styr hela den process som vi nyss har sett. Det övervakar också anläggningens säkerhetssystem. I kontrollrummet så jobbar man i skift, så det är alltid bemannat. Personal med olika ansvarsområden och specialistkunskaper finns på plats dygnet runt. Forsmark producerar och levererar el dygnet runt, året om. Forsmarks tre reaktorer producerar tillsammans mellan 20 och 25 terawattimmar varje år. Det motsvarar hushållsel till ungefär 4 miljoner svenska hem. Då har vi sett hur ett kärnkraftverk fungerar. Jag hoppas att det varit intressant.